som ni omgångar. Det är Håkan Persson på andra platsen, där ser jag i alla fall. Ja, då har vi ett misstag utav 245 som har varit i linjen. Persson kommer gå in i kanten där, kommer väl att ta sig förbi, visst är det så. Håkan Persson från Laxå. Och Erik Eklind ifrån Bindeby MS. Hallå! Han kommer i nybyte. De 900 på in i kanten här. Jagas av nybyggt tal. Visst är det nya? Ja, visst är det så. Det är Joel Hult som är på andra platsen. Sedan då så är det Magnus Sundberg på en tredje plats. Där har vi nummer 48. Mikael Johansson är på den sista. Eklind har halkat ner till femte platsen. Och sen är det Martin Liljeblad som inte riktigt orkade hålla i rasten. Utan ställer sig lite grann på kvällen då. Men upp i ledning då så är det fortfarande på kanten. Andra platsen från Hästveda Folkrace Club, före då Magnus Sundberg.